Hej och välkomna till min dag av 24 dagar Christmas. Alltså jag har ingen rekord vilken dag det är, men som sagt, ni kommer att se det där. Och nu är ni hjärtligt välkomna när jag ska göra lite så här julinspirerad makeup. Det kommer bli lite röd och så, men jag är redo. Jag har jultröjan på mig, jag har den på mig, och vi är bara redo att köra igång. To make this a Christmas look. Häng med. Och då ska vi börja med att använda den här primer som jag alltid använder från Smashbox, eftersom att den är jättebra och innehåller väldigt mycket fukt som behövs till min torra hy. Och speciellt nu under vintern, då kommer verkligen hyn där och bara: hej, ge mig fukt, och jag bara okej då. Och eftersom att ingenting kan bli fel på julen, då allt måste vara perfekt och nice, så har man den här pennan från Smashbox, så verkligen ska jag till för att täcka mörka ringar. Så det tar jag alltid under när jag vill få det här extra coverage. Sedan så är det bara att köra ut det lite grann och smasha, eller vad man nu brukar kalla det här. Gud vad nu vad det var jag. Blending. You blend this shit out. Alltså ibland så bara tappar man orden. Och därefter är det dags för foundation. Och nu har jag en nyhet som är från Fenty Beauty. Som är färgen 170 eller AC02. Men jag tror mer på 170. Jag vet inte riktigt. Men det här köpte jag i fall i Prag. På den här Sephora-butiken som ni vet, som sög som bara den. Och länk till den vloggen ser ni här. Eller här. Här någonstans, jag vet inte, men någonstans i mina hörn. Men vi tar den på vår lilla beautyblender och sedan, där bär du ut det här i hela ansiktet. Och när du är klar med din foundation är det dags för concealer. Och till concealer så har jag de här två som är från Bare Minerals. Jag har en som är light och en som är medium. Jag brukar skifta lite mellan om man provar jätteljus under ögonen eller vill se mer naturlig under ögonen. Men jag tänkte att idag ska vi ta light, för att light this world up, för att man är lite depressed och då behövs det lite light nu i julstämningen. Och återigen då, så bara dabbar du ut det och se till att det blir nice, fint, jämnt resultat. Och nu mitt lilla tips till ni som har sån här, som jag brukar få, så jag får alltid så här rynkor eller vad ska jag säga under ögonen, och vad jag än gör så försvinner de aldrig. De kommer dit och kommer alltid finnas där, och de är en del av mig. Och för att den situationen, så är mitt lilla tips till er där att sätta på concealer, sen låter det bara på 1-2 minuter, sedan dabba ut den igen för att sedan sätta på pudret. Det tycker jag blir bäst enligt mig, och det är bara mitt lilla tips till er. Och sen är det dags för puder, så jag har lagt det lite här i en kartong eller en liten butta. Och sen så baker inte jag så mycket som att jag har ett väldigt torr hy. Men jag sätter bara lite bara för att det ska sitta ändå på plats, för annars, alltså jag vet inte, men det känns ju som att det kommer sätta sig bättre med lite puder än inget puder alls. Sen så kör jag även lite puder i hela ansiktet, inte mycket men bara lite, bara för att, alltså liksom, annars känner jag att kontor och bronzer och allt, det kommer inte sätta sig lika bra. Och finns en risk att det blir tacky och squashy och nej, nu vet jag inte riktigt vad jag leder, utan jag menar fläckigt. Och det är liksom, det är ingenting man vill, eller fall inte jag. Allas makeup får ju vara som de vill. Och sen då när jag klär mig med basen, så tar jag min fixplats från MAC. Och jag vet att den är jättedålig att använda, men alltså det är det bästa som har hänt min torra hy. Så jag sprutar lite. Och när vi låter det torka, så alltid behöver en jämn och nice massa, är det dags för contour och bronzing. Där kommer jag använda den här paletten från NYX som är jättebra och jättenice, speciellt alltså att den är väldigt billig i prisklass och verkligen ger ett nice resultat för den lilla prisen har. Let's contour that shit out! Och för att värma upp mitt ansikte så det inte ser lika kallt, stelt och dyster ut, för vi har ändå lite livsglädje, så ska vi ta samma palett och bronsa med. Och nu när vi har fått lite värme, lycka och glädje och kärlek i ansiktet, så ska vi ha lite, även lite färg. Så vi ska ta den här Infinity-paletten från Linda Maria, eller Linda Hallberg menar jag. Och då ska vi ta antingen denna eller denna, men jag brukar använda denna och köra och sen bara för att få lite mera värme, lyster och glädje. För vi kanske har täckt våra kinder naturligt, men vi vill även få den här fina, härlig, naturliga, fräscha looken som blir när man är så här svettig, varm eller fryser. Och kinderna bara blir lite så här mysigt röda. Och till våra ögonbryn, eller mina snarare sagt, så kommer vi köra Anastasias Deep Pomade i Soft Brown. Och deras officiella borste. Men eftersom jag knappt kan göra mina ögonbryn på kamera, så I will be right back to you.
And honey, this is how we snatch our bra. Och vi ska köra ögonskugga och nu ska vi testa min nya palett som jag testade, som jag köpte i Prag, som jag aldrig använt innan. Så let's test it out. Och nu ska vi testa den här nya paletten som är från Huda Beauty. Alltså ser ni hur vacker, åh gud, den ramlade någonting. Men alltså fantastiska färger, det är skimmer, det är allting man någonsin kan önska sig. Och nu ska vi göra en ögonmakeup av denna look. Alltså jag, I can't, no. Men alltså jag kan knappt bärga mig. Jag vet inte riktigt vad det här är, men hon kanske har... Nej, vet inte vad det är. Bang för dig. Och eftersom att jag tycker att julen är en röd färg, typ som Alertas dag, så tycker jag att vi börjar med att doppa in oss i Manetter. Jag tror man uttalar så. För att få någonting rött och fint här. Det jag dock upptäckte nu var att den här röda är inte så röd som jag trodde det skulle vara. Men det är fortfarande en röd nyans, men inte den jag riktigt trodde det skulle vara. Och nu har vi i fall fått... alltså jag kan ingenting vad ögas delar heter. Knappt på engelska heller och knappt på svenska. Men vi har i fall fått den röda där man brukar börja. Och då tänker jag att vi ska blända ut den med den här fina lila färgen som också är från paletten som heter Rescue. Och då är första delen av sminkningen klar. Och vi ska köra lite mer, vi ska köra under out of corner, där vi ska köra lite mörkare nyans. Och så, när vi fått lite svart i out of corner after eye för att få det här djupet och definitionen, så ska vi köra lite cutted crease. Och i vår cutted crease så ska vi ta på den här färgen som heter Rosé Gold. Och jag tror det kommer bli magnifikt, fantastiskt och fabulous. Och sen för vår inner corner verkligen ska poppa, ska vi ta samma palett. Men vi ska ta färgen som heter Flamingo Pink och verkligen pop that out. Så då var själva looken till ögonen klar. Jag vet inte riktigt vad jag ska kalla det. Jag vet inte vilka cut crease. Eller vad man ska kalla smokey eye. Alltså jag vet inte. Alltså jag har inte mycket koll på sånt där. Men det är klart och done. Nu är det dags för fransar. Och jag är en sån här basic bitch. Jag använder Ardell's Wispies. För att jag känner att de är billiga och bra. Men ibland så känner jag. Ja men jag borde köpa några dyra och kanske några andra. Så jag bara nej, tråkigt. Men vi ska få köra med Ardell's Wispies i alla fall nu. Ja, då var fransarna på och vi har makeup on. Everything is almost on point. Vi har bara två stycken kvar. Och det är att vi ska skina mer än solen. Och sen ska vi få på läppar. Och jag har inte riktigt bestämt vilken färg min highlighter ska ha än. Men det lär vi märka se. Jag tänker att i näsan så ska vi ha Moondust. Som är från den här Huda Beauty-paletten igen. Så vi tar lite Moondust. Och ger oss lite skimmer. Aha. Moondust. Och vi skiner fram till gatan. Uh-huh. Alltså jag tyckte den här färgen var så jättefin. Så jag tänker att vi tar den här med. Liksom. Ooh. You see that shine. Och nu är det dags att bli nedsprutade. Och det här var i alla fall av min 24 dagar av jul. Och hoppas att ni gillade denna video. Annars så kan ni bara försvinna. Men om ni gillar så får ni gärna kommentera, prenumerera, gilla. Eller gå in på min Instagram, gå in på min Snapchat. Adda mig där. Eller så kan ni kolla på föregående video. Eller kolla på någon annan rekommenderad video. Eller bara prenumerera på mig här uppe. Så hörs och syns vi imorgon. Puss och kram.